Så här kan en renskötare se ut 2021. När man har den senaste tekniken i handen. I Sirges så fattade faktiskt sambyts beslut att nu ska vi testa att istället för att använda helikopter så går vi till fots och så samlar vi till fots, men vi använder de här små drönarna som hjälpmedel när vi liksom inte klarar att samla till fots. Och till vår hjälp då så byggde vi små laddbodar i fjällen med solceller där vi kunde ladda våra drönare. Och för 2 år sedan så var första gången som vi testade det här, och då lyckades vi faktiskt i princip helt eliminera helikoptern i kallmärkningen. En enda utmaning när man kör drönare på vintern, det är händerna. Jag är ganska känslig om händerna, så att det blir kallt. En annan fördel när man använder drönare i renskötseln är att du har ju en kamera på drönaren. Och det är jättelätt att trycka på en knapp för att ta en bild eller för att filma. Och det är en jättestor fördel om man ser någonting man vill dokumentera. Om det kan vara ett problem eller bara en tjusig vy eller vad som helst, så är det jättelätt att dokumentera det direkt i drönaren med dens kamera. Sändare, som också är en bra teknik som vi använder, där dokumenterar du få renar under lång tid. Och när du då lägger ihop de här 2 sätten att dokumentera, så kan du få en enhetlig bild på vad du vill beskriva. Och det där ska alla uppmanar alla som använder drönaren i renskötseln att filma lite grann då och då. Ser du någonting som, oj, det här var lurigt, så ta en bild, filma, dokumentera. Sen vet du inte vad du ska använda till just då. Men i framtiden så kan det vara jättebra. Du kanske har ett berg där renarna betar hänglav. Och sen är du ute och flyger och säger, oj, här syns det jättetydligt hur renar betar hänglav. För det är ju jättesvårt att förklara för någon som inte förstår. Och så filmar du den sekvensen. Och sen 3 år senare så vill någon bygga vindkraftspark där. Då har du din dokumentation. Ja, men titta, så här ser det ut när renarna betar den här hänglaven i det här berget. Att använda drönare i renskötseln har flera vinster. Men jag skulle säga att de 3 största, det är miljön. Du kan ersätta förbränning av fossilt bränsle med drönare som går på batteri. Och det andra är ekonomi. Eftersom att man kan ersätta mycket helikopterflygning med drönare, så blir det billigare för renskötseln också. Och det sista är säkerhet. Sirges har vi mycket dåliga isar. Och istället för att bege sig ut på dem och riskera livet, så kan man använda drönaren. Man kanske inte behöver klättra upp på höga klippor när man ser att renar har gått upp där, utan man kan flyga med drönaren istället och försiktigt hjälpa dem ner från en farlig klippa och sats eller någonting sånt där. Men det är också andra vinster, så som att med hjälp av drönaren så kan man gå tillbaka till ett mera traditionellt tänk. Tyvärr så i vissa lägen har vi vant oss att det är väldigt enkelt att ringa helikoptern och den kommer, och den helikoptern är ett fantastiskt verktyg. Den kan lösa i princip vilka utmaningar som helst som renskötaren har, men till ett pris. Med hjälp av en drönare och ett lite mera traditionellt tänk så kan man lösa samma sak. Det tar lite mera tid, men efteråt så känns det jättebra.